Jag tänkte alltså att jag skulle prata om heliga ben. Eller jag tänkte och tänkte. Jag blev inbjuden för att prata om heliga ben. Som osteolog i Sverige så kan man jobba med både djur- och människoben. Och jag är då specialiserad på mänskliga kvarlever. Och ibland så får jag uppdrag att analysera kvarlever som kommer från kontexter som vi inte normalt skulle kalla för gravar. Och då kan det då röra sig om reliker. Och de här benen har en väldigt intressant historia. Och väldigt mycket rör faktiskt deras postmortala liv. Alltså det liv de hade efter att personen avled. Det är inte så att jag vill påstå att det livet är mer intressant än de här, det liv människorna hade när de levde. Men jag tycker ändå att den historien adderar väldigt mycket till narrativet kring de här heliga människorna. Och precis som Helena just har nämnt så arbetar ju alla arkeologer och kanske framförallt osteologer mycket med kroppar. Man kan säga att kroppen är en arena då för olika normaliserings- och disciplineringsprocesser. Och det här är någonting som utövas av individerna själva men också av det omgivande samhället. Och som osteolog så kan jag se kroppen eller reliken i det här fallet som ett ting, en artefakt som jag analyserar. Och gör jag exempelvis en könsbedömning, då har jag möjlighet att diskutera genderrelaterade frågor till exempel. Jag kan alltså försöka ge den här individen olika identiteter. Men sen finns det också forskare som har ett närmast fenomenologiskt angreppssätt. Och med det så menas alltså att de försöker förstå de här individernas upplevelser och erfarenheter som de har fått genom kroppen. Man kan ju säga att när man rör ett ting så blir man också rörd av tinget. Och det låter kanske lite flummigt, men det är extra intressant när man tänker sig att det här tinget är en relik, alltså en helig kropp. Jag hoppas att det här blir tydligare lite längre fram. Men vad är då en relik? Ja, en enda förklaring finns inte. Och om man väljer att titta på bara katolska reliker så kanske man skulle definiera det lite annorlunda än jag gör nu. Men den största definitionen skulle kunna vara då att det är en kroppsdel eller ting som har tillhört en specifik person. Och de är mobila. De smittar. Och med smittar så menar man då att de har en närmast radioaktiv utstrålning som sätter sig i behållaren eller i den som är i kontakt med den här reliken. Alltså en kraft som stannar kvar. Och dessutom så är det viktigt att påpeka att reliker inte är symboler för en människa utan de är människan. Och de är inte en del av människan, de är en hel kropp. Oavsett hur liten reliken är så är det en hel kropp av den här heliga personen. Men viktigast av allt så handlar det om kommunikation. Genom att vara i kontakt med reliken så kan jag också kommunicera med den här heliga personen, det här helgonet. Och genom den kommunikationen kan jag också kommunicera med Gud. Relikerna kan se väldigt olika ut. De kroppsliga kan bestå av i princip alla typer av mänsklig vävnad. Det kan vara hud, hår, blod, bröstmjölk och så vidare. Jag arbetar ju framförallt med ben och det är ben jag kommer att prata om. Men sen så finns det också givetvis andra typer av reliker som delar av kors och törnekronor och så vidare. Och mitt första exempel som jag tänkte använda mig av är Heliga Birgitta. För att jag var med i en undersökning där vi fick titta på kvarleverna i Heliga Birgittas relikskrin i Vadstena. Och Birgitta är ju en av våra absolut mest kända, internationellt kända i alla fall, historiska personer. Hon föds då 1303
och är redan under sin barndom starkt religiös. Hon har flera uppenbarelser. Gifter sig tidigt, får 8 barn, men blir också änka tidigt. Och i och med att hon blir änka så har hon då möjlighet att ägna sin fulla tid åt sin religiösa övertygelse. Hon reser till Rom och verkar för att få etablera ett kloster i Vadstena, vilket hon också får tillåtelse till av påven. Och sen avlider hon 1373 i Rom. Och vad som då händer med hennes kropp blir ju intressant med tanke på att vi tittar på hennes kvarlever eller hennes reliker. Enligt medeltida ögonvittnesskildringar så placerar hennes kropp på Lide Parade i den klosterkyrka Sankt Lorenzo där hon avled. Och sen efter ett par dagar så läggs kroppen ner i en träkista. Och den här förseglas och kistan läggs i en sarkofag och den förseglas. Och det här är i juli månad. Men så fanns det en önskan ifrån Birgitta själv att få bli begravd i Vadstena. Så att man bestämmer sig för att öppna den här kistan. Och då är vi i september någon gång, så ett par veckor senare. Och som ett mirakel så ligger då Birgittas kropp helt skeletterad. Alla benen är helt rena och linderna är rena och torra och så vidare. Nu hade påven förbjudit att man skar i döda kroppar redan 1299 och igen 1300. Så det är inte riktigt klarlagt vilka som hade utfört den här skeletteringen. Möjligtvis så var det ju nunnorna då i det här klostret där Birgitta låg. Men man lämnar kvar ett överarmsben och några andra ben. Och sen så förs då de här skelettdelarna till Vadstena. Och det är då hennes dotter som följer sin mors kvarlever. Och så 1374 så når hon då Vadstena. Några år senare, 1391, så blir hon då formellt kanoniserad. Så det är vårt första formellt kanoniserade helgon i Sverige. Men det fanns svenska helgon innan dess också. Men de nådde alltså inte den här formella statusen. Och så 2002, då samarbetade jag med två forskare från Uppsala universitet, Marie Allen och Martina Nilsson. Och de är genetiker och arbetar i vanliga fall med rättsmedicinska material. Och de var intresserade av att förfina sina tekniker på fragmenterat material och undrade därför om det var möjligt att se om man kunde fastställa släktskapen mellan det kranium som ska ha tillhört Birgitta och det som ska ha tillhört, nu ser inte jag vad pekaren är, tillhört hennes dotter. Det här ska då vara Birgittas kranium och det där ska vara Katarinas. Så att grundfrågan var ju den, men i slutändan så ville de alltså förfina sina tekniker. Och min roll i det hela, det var att assistera dem, men också i möjligaste mån göra en osteologisk analys av de ben som finns i det här relikskrinet. Och det kan jag säga var inte helt lätt eftersom vi bara fick vara inne i kyrkrummet inför journalister. Men den osteologiska analysen visar ändå att båda de här kranierna kommer från kvinnor. Och den ena är lite äldre dessutom, vilket skulle då passa bra med Birgitta. Dessutom i relikskrinet så finns det massor av långa rörben. Det finns alltså rester efter 13-15 personer i det här skrinet. Men bara rörben, alltså inte hela skelett. Både kvinnor och män, och några av de här är namngivna helgon, andra inte. Så den osteologiska analysen gick inte emot den här idén om mor och dotter. Men så kom DNA-resultaten och det visade sig att det kan inte röra sig om två människor som är släkt, åtminstone inte på mödernet. Och dessutom så kom en NKL-14-datering som visar att de här två har inte levt i slutet på 1300-talet. Så den här undersökningen var alltså, den gav negativa resultat. Men jag var rätt nöjd ändå, om man får säga så. För det fanns så mycket kvar att titta på de här benen. Båda de här kranierna uppvisar blankpolerade, tummade ytor. Och flera av de här långa rörbenen har skarpa märken
på sig. Som om eggade instrument har förts längs de här benen. Det fanns alltså en postmortal historia som ännu inte var riktigt berättad. Och innan jag kommer in på den så tänkte jag dra mitt andra exempel. Och det här är alltså en undersökning som var bara för 2 år sedan. Och då var jag i Uppsala domkyrka och vi tittade på Erik den Heliges relikskrin. Och vi, det var ett stort gäng med forskare från helt olika discipliner, ledda av Sabine Sten från Uppsala universitet. Orsaken till att relikskrinet öppnades var egentligen att plocka fram kronan som ligger i det här relikskrinet. Det är Sveriges äldsta kungakrona. Men så fick vi då passa på att göra analyser på de här kvarlevorna också. Och min roll framförallt var att titta på spår efter våld och trauma. För det är sånt jag gillar. Men vi vet ganska lite om Erik. Vi vet att det fanns en kung som hette Erik, antagligen Erik Gedvardsson, och som levde i mitten på 1100-talet. Antagligen, enligt legenden, så var han med och kristnade Finland med vapen i hand. Och sen i maj 1160, då deltar han i en mässa i Uppsala. Och han får besked om att fiender är på väg, ledda av den danska prinsen Henrik. Och from som Erik är så slutför han mässan och går sedan ut tillsammans med några män. Och de blir övermannade. Och kungen omges eller omringas av flera fiender och han slås ner och han blir till slut halshuggen. Kroppen tas om hand. Han blir begravd 1160 i Gamla Uppsala. Men redan i slutet på 1100-talet så betraktas han som ett helgon. Och sen i mitten runt 1250 så får man hans kvarlever till domkyrkan i Uppsala då, eller Östra Aros som det då kallades för. Och vid den osteologiska analysen så kunde vi ju enkelt konstatera att det fanns ben, eller 24 ben i det här relikskrinet och 23 av dem kom med största sannolikhet från en och samma individ. En man i 35-40-årsåldern. Han hade vissa läkta skador som man inte kan säga vad orsaken är bakom. Möjligtvis är det någonting som man får när man kristnar Finland. Det kan vi inte säga så mycket om. Men mer intressant var att han också hade flera perimortala skador. Och det är alltså skador som har uppstått i färskt ben som inte uppvisar några spår av läkning alls. Dels hade han då en penetrerande skada i kraniet och på flera långa rörben så har han då skarpa skador efter äggande vapen. Och skadorna placerar sig både på framsidan av kroppen och på baksidan av kroppen. Så skademönster kan man säga passar ganska bra in med en person som blir attackerad från flera håll av flera förövare. Och dessutom så finns i skrinet en halskota som är helt igenomhuggen. Och vi får dessutom en KOL-14-datering som säger att den här mannen mycket väl kan ha levt i mitten på 1100-talet. Så den här undersökningen följer ganska fint legenden. Man skulle kunna säga att det här då är ett positivt resultat. En riktig identifiering är det givetvis inte. Men till skillnad från Birgitta så är det ju mer positivt om man väljer att se det så. Men återigen, även på de här kvarleverna så ser man spår efter hantering av den här kroppen som ger ytterligare en pusselbit till de här relikernas historia. Och innan vi kommer in mer specifikt på det så kan man ju ändå undra hur de hamnar i de här relikskrinen. Varför plockade man upp de här benen? Lite längre bak i kyrkohistorien, framförallt den katolska då,
så kan vi alltså se att redan under andra århundradet efter Kristus så börjar man samla in kvarlever efter martyrer. Människor som hade alltså stått upp för sin kristna tro och blivit torterade och mördade. Deras kvarlever samlar man in och man firar mässor på deras gravar och de blir de första helgonen. Med tiden så blir kristendomen mer accepterad. Och efter ett tag så riktar sig intresset också mot förkunnare. Alltså sådana som istället hade en stark tro och kunde ses som rätt trogna. Och nu fanns det då en önskan om att få reliker från dessa människor istället. Dessa heliga personer. Så det uppstod ett behov. Och parallellt med detta så dyker över en profan tradition upp, eller en profan praktik ska jag snarare säga. Och den kommer att kallas den tyska seden, eller Mos Teutonicus. Det var helt enkelt så att man inom de högsta samhällsklasserna, när man var ute och reste, ofta just på under korståg till exempel, om man avled så ville man ju gärna ha hem den här döde kungen. Och man började då att använda sig av den här tyska seden och det inkluderar bland annat evisceration, det vill säga att man skär upp kroppen, plockar ut hjärta och inälvor, balsamerar resten och sen så kan det ändå föras hem. Men även exkarnation, det vill säga att man avlägsnar alla mjukvävnader. Och den kunde vara passiv, så man begravde kroppen och sen plockade man upp benen och kunde resa hem med dem. Eller så var det en aktiv exkarnation. Och det kunde helt enkelt vara så att man styckade kroppen och så kokades den i mjölk eller vin eller vinäger, vatten också förstås. Benen torkas och i vissa fall så parfymerade man benen för att de skulle lukta som himmelriket. Det finns veritabla recept, medeltida recept på hur man gick tillväga. Men så alltså, det här är ett behov och den här praktiken tillkommer och det här praktiseras då för de här heliga individerna så långt det var möjligt. För som sagt, påven där i slutet på 1200-talet förbjuder detta, men det finns många exempel på att man faktiskt gick emot påvens bud även för heliga individer eller helgon. Så vad är det då vi ser? Ja, det är ju en transformation från att en kropp är profan till att den blir helig. En förflyttning av attityden så att säga mot den här kroppen. Det vi ser i de här märkena i relikskrinet, i Vadstena, de här skrapmärkena är alltså försök att göra benen rena och att på det sättet frilägga dem för att behålla dem så mycket som i så fräsch form som möjligt. Även på benen i Erik den Heliges relikskrin så ser vi liknande märken. Flera av benen i Vadstena är också väldigt ljusa till färgen. Och här finns en idé om att det är möjligt att de här personerna inte blev begravda eller så blev de begravda men under väldigt kort tid. Och är det så, då kan man precis som med Birgitta ana sig till att det finns en idé, en slags framförhållning där man menar att den här människan är så har sånt stort religiöst värde och var så viktig så att den möjligtvis skulle kunna komma att bli ett helgon. Sen ser vi också på benen i Erik den Heliges relikskrin att de är helt blanka, precis som om de vore penslade med lack eller liknande. Och kemiska analyser har visat att det rör sig om äggtempera eller albumin. Och det är ett ämne som man kan pensla målningar med. Det har en viss då konserverande verkan och en viss antiseptisk effekt. Så man ville hålla benen under lång tid. Man ville att de skulle vara konserverade eftersom de skulle hanteras. Och så slutligen då så kunde man smycka relikerna. Internationellt så finns det exempel på att man lägger in guld och silver i benen. I Sverige så är det mer vanligt att man lägger dem på guld och siden och sammet. Inte guld, men sidor och sammet. Men relikskrinen kunde innehålla både guld och silver och olika typer av förgyllningar. Och det här är ju liksom en materiell kultur som är väldigt hårt knuten just till reliker. Det går ju inte att använda på något annat sätt.
Sen när benen då har gått över till att bli heliga, de har fått sin relikstatus så att säga, så kunde de också rangordnas. Enligt katolsk tro så tillhör liksom de högsta relikerna, relikia insignes, den högsta kategorin, och då är det alltså kranium, hjärta, till viss del långa rörben, men framförallt reliker som visar på där helgonets martyrskap, som exempelvis en genomhuggen kota. Relikva in notables är reliker av lite lägre status, kan vara ben ifrån händer och fötter, och relikva insigne är då kläd, persedlar eller andra saker som har tillhört den här individen. Och det är också tydligt att relikerna i Vadstena och i Uppsala, att de korrelerar liksom med det här religiösa centrets status. Alltså vi hittar reliker från de högsta kategorierna i de här finaste religiösa miljöerna dessutom. Medan sockenkyrkor kan ha reliker som man i princip inte ens kan identifiera vad det är för någonting. Det kan till och med vara osäkert om det är ben eller inte. Och nu har alltså reliken kommit in i sin aktiva fas. Den är placerad i sitt relikvarium och ska nu fungera som relik, som del av ett helgon, eller som helgon ska jag väl säga. Och då ingår det helt plötsligt också i ett administrativt system. Det fanns internationellt en önskan om att få reliker ifrån framförallt heliga Birgitta. Och på motsvarande sätt i Sverige så hade vi en önskan som är väl dokumenterad i olika medeltida brev om reliker ifrån olika internationella helgon. Och dessutom, för att en kyrka skulle kunna bli invigd under medeltiden, så krävdes det också att det skulle finnas reliker i altarets sten då, i relikgömman. Och nu börjar man vara tvungen att hushålla med vissa lite mer populära helgon, helt enkelt. Så att de här spåren som vi ser, nu är det här ifrån Historiska museet, men liknande spår finns alltså hos relikerna i Vadstena, så är det alltså sågmärken, det är brytmärken. Man har gått ganska våldsamt tillväga just för att dela upp de här kropparna. Och det blir rätt paradoxalt när man också ser hur högt värdade de här benen var. Man kan också ana sig till vilka helgon som var mer populära än andra. Benen i Erik den Heliges skrin uppvisar inte riktigt så här kraftiga förändringar. Utan där ser vi istället en avsaknad på många delar. Det är ju bara 23 delar från en och samma kropp. Och ett skelett består av 206. Så där kan man tänka sig att man istället har kunnat skicka iväg hela benelement och inte varit tvungna att hushålla på samma sätt som kvarleverna ifrån heliga Birgitta. Sen är vi då i den här aktiva fasen, och de här relikerna har en väldigt stark agens. De kunde alltså påverka andra människor. Det finns då flera texter som beskriver möten med reliker, eller rättare sagt möten med helgon, för det är ju det handlar om. Och nu har jag tagit ett exempel från 50-talet, så ett ganska modernt exempel, där en munk presenteras för ett lårben som sägs komma från heliga Birgitta. Och han böjer sig ner och kysser detta ben. Jag tyckte det var lite rart. Eller, jag ska inte vara så översittande, men jag tyckte det var ett fint exempel i alla fall. Och liknande exempel finns alltså i medeltida texter också. Och i de flesta fallen så rör det sig om visuella möten. Man ser reliken och upplever då en styrka, en glädje och en lättnad. Och ens böner blir bönhörda, eller man blir bönhörd. Men i vissa fall så är de här mötena också taktila. Man får möjlighet att ta på reliken. Och det beskrivs hur man håller relikerna, man smeker relikerna, man bär dem nära sig. Det finns ett exempel med någon som går med en relik i ett snöre runt halsen.
Det finns också exempel på att man gråter över dem, man kysser dem, man slickar på dem och exempel på att man stoppar dem i munnen. Det är väldigt, väldigt heta möten skulle jag vilja säga. Sensuella möten. Och i de här blanka, tummade ytorna som vi ser i framförallt Heliga Birgittas relikskrin så ser vi alltså de här mötena. Lite som Helena pratade om frusna ögonblick vad det gäller Sambeborg så skulle man då på motsvarande sätt säga att det här är alltså frusna ögonblick av möten mellan en person som är starkt troende och den här heliga kroppen. Så kort och sammanfattningsvis, vi kan alltså jobba med att identifiera historiska individer. Ibland lyckas det, ibland lyckas det inte. Men lyckas det så har vi en möjlighet att säga någonting om individerna och samhället bakom de här personerna. Vi har också en möjlighet att få en inblick i det här administrativa systemet som relikerna utgjorde en del av. Och sen dessutom är det alltså möjlighet, eller ja, jag skulle vilja säga att det är möjligt i alla fall, att ana sig till den emotionella storhet som ligger i ett möte mellan någon som är starkt troende och en helig kropp. Tack så mycket. Tack. Tack, tack, tack. En liten gåva. Ja. Någon som har en spontan direkt fråga till Anna? Jag funderar på om du alla kan vill ha bulle, tror jag. Vad sa ni? Det är jag som sa. Alla vill ha bulle. Alla vill ha bulle, ja, precis. Men jag ska bara, om jag hinner med och fråga dig innan bulle. Mm. Har du några problem så måste du låga att få tillgång till heligt material någon gång. Kan det komma sådana reaktioner? Eller är det ja, välkommet? Absolut, om de ligger som de här ligger. Det här är ju, det är ju liksom rikshelgon. Det är ju, Erik den helige är ju dessutom kung. Så han är ju dubbelt upp. Men jo. Men reliker kommer man inte åt hur lätt som helst. Men det finns alltså reliker av okänt ursprung i Historiska museets samlingar. Mm. Så att, hur tar du dig fram i de sammanhangen då för att få tillgång till det? Eller blir du snarare kallad och frågad? Just vad gäller Birgitta och, om man nu vanvördigt får säga, Birgitta och Erik, så då var ju det så stora undersökningar så det föregicks av kraftig brevväxling. Brevväxling, ja. Ja. Okej, okay, jag förstår. Ja, nu Helena, fråga. Hur reagerar den katolska kyrkan? Säger de någonting överhuvudtaget eller vill de bara blunda? Smaskar jag mycket i den här mikrofonen? Jag ska hålla bort den lite så. Nunnorna i Vadstena när vi gjorde den här undersökningen, de fick samma fråga, eller de fick frågan hur de kände inför undersökningen, Birgitta-nunnorna. Och de var väldigt positiva. De tyckte det var intressant, men var helt ointresserade av svaret. I Rom så finns det ett ben som beskrivs som Heliga Birgittas överarmsben. Och där har man kunnat konstatera att det är ett lårben. Och de har bara sagt, står det överarmsben så är det överarmsben. Alltså det är ett modernt sätt att se på det, om det är äkta eller inte. Och att försöka liksom identifiera de här personerna. De är ganska så intresserade av det. För någonstans så finns det en slags uppfyllande, ja, cirkulär process som säger om jag tror så är det äkta, då är det så. Sen finns det faktiskt också texter som säger att relikerna måste skärpa sig, alltså helgonet måste sköta sig, uppfylla vissa böner för att annars så kan man straffa relikerna. De kan kastas ut på kyrkgolvet, det finns också, och liksom bannas. Så att även reliker har åtaganden. Liksom. Oj, tufft. Anna, fantastiskt. Tack för att du avslutade våra kulturarvsmonologer. Det var
så här härligt, nördigt, spännande på ett väldigt positivt sätt. Tack, en applåd igen.